Klart. Ett. Två. Kör. Logisk ledningen, ett Grins Krösa Maja som genast har 40 meter ner till konkurrenterna. Tre Pejnarve Kalla öppnar snabbt där bakom. Tar han om andra platsen för invändige två Brud. Sedan följer luckan ner till fyra Skotts Long John. Längre ner i fältet även fem Lils Andrea som är femte. Som sjätte häst sex Ängtorpet Storis. Där bakom även sju Ängdalas Repeat. Åtta Douglas Lee för den som avslutar fältet. Ett Grins Krösa Maja håller upp i ledningen för tre Pejnarve Kalla. Som är närmast att ta upp jakten där bakom två Brud som tredje. Som fjärde fyra Skotts Long John ger ryggen i sin tur till fem Lils Andrea. Luckan finns ner till konkurrenterna Galopp HV längre bak för sju Ängdalas Repeat. Sjätte just nu sex Ängtorpet Storis via spåren testar åtta Douglas Leaf. Avslutar invändigt gör sju Ängdalas Repeat. Ett Grins Krösa Maja ska starta upp mot 500 meter. Tre Pejnarve Kalla är den som tar upp jakten. Följer som tredje. Det gör två Brud för invändige fyra Skotts Long John. Ekipagen upp mot 500 meter tillsammans med ett Grins Krösa Maja fortsätter ledningen. 500 meter klockas till 2.26. Ett Grins Krösa Maja via spåren där testar tre Pejnarve Kalla. Som har kopplat grepp om ledningen via spåren med bakom i ryggarna. Där finns även två Brud som tredje. Invändigt läge för fyra Skotts Long John på utsidan. Fem Lils Andrea nu med varvet kvar. Där bakom hittas även sju Ängdalas Repeat via spåren. Åtta Douglas Leaf. Sex Ängtorpet Storis avslutar fältet invändigt. Där har vi fältet med mindre än varvet kvar till mål. Vi har haft ledarskifte. Tre Pejnarve Kalla, ny ledare, lämnar lite lucka ner till ett Grins Krösa Maja. Följer som tredje, det gör två Brud. I andra spår följer fem Lils Andrea. Invändigt läge för fyra Skotts Long John. Invändigt läge längre ner för sju Ängdalas Repeat. Mellan nästar sex Ängtorpet Storis. Åtta Douglas Leaf för den som testar via spåren. Tre Pejnarve Kalla upp mot 1000 meter passering. Klockar varvet till 2.11,1. Följer det bakom. Det gör ett Grins Krösa Maja som tvåa. Följer via spåren. Det gör fyra Skotts Long John som tar upp jakten i andra spår. Har invändigt om sig två Brud. Med som andra ytter hittas fem Lils Andrea. Luckan finns ner till sju Ängdalas Repeat. I andra spår hittas även sex Ängtorpet Storis. Åtta Douglas Leaf för den som avslutar fältet. Ekipagen kommer in i slutsvängen. Tre Pejnarve Kalla fortsatt i front. Följer det bakom i andra spår. Det gör fyra Skotts Long John som med stora kliv närmar sig ledaren. Följer invändigt som tvåa. Det gör ett Grins Krösa Maja finns nu som tredje. Följer som fjärde. Det gör två Brud som har fem Lils Andrea på utsidan. Lucka skapas ner till en gottgåendes sex Ängtorpet Storis. Följer fortsatt ledning. Det gör tre Pejnarve Kalla. Ekipagen närmar sig upploppets början. Fyra Skotts Long John är den som går i närkampen vid upploppets början. Följer det bakom. Det gör fem Lils Andrea i spåren. Som trea just nu ett Grins Krösa Maja. Ekipagen vid upploppets början. Tre Pejnarve Kalla leder. Upp på utsidan. Fyra Skotts Long John som utmanar. Ekipagen har 120 meter kvar till mål. Fortsatt med tre Pejnarve Kalla. För det fyra Skotts Long John som går i närkamp och är förbi. Fyra Skotts Long John som provar koppla greppet för den nu galopperande tre Pejnarve Kalla. Vi får Jägersro till seger. Fyra Skotts Long John.